start spreading the news. Ja, vi tog oss hit den här gången också. Nu är det bara resten kvar. Hej då. Hej Pelle. Hej, välkommen till USA. Tack ska du ha. Det är spännande. Ja, spännande. Det här är min första Wendy's. Första fettet? Ja. Jag har haft en ganska god och härlig frukost med stora, ganska fina pannkakor. Det är ganska mycket smör som man kan smeta på. Så kan man lite lönnsirap och sådär. Det är ganska fint. Ja, världens bästa frukost. Ja, visst. Då ska man hem och käka müsli sen. Filmüsli. I en månad. Det kan vara så att vi är tillbaka på klassisk mark där. Mm. Efter 8 år. Ja, det är vi. Så satt vi nog här då. Men det känns som det är... Vad köpte du då? Tillbaka? Med en maple glaze. Härligt. Och sen lite glass och konsumtion för att det inte fanns. Donut. Jag mumsas. Vad var det, Pelle? Maple glazed. Ja. Pelle äter ju sin första Dunkin' Donuts munk. Ja. Onekligen blir man ju faktiskt lite tagen varje gång man kommer in. Nu har vi en regnbåge här för mig. Försöker få med den bakom dig här. Jag vet inte om kameran registrerar riktigt. Så man är jävligt tuff nu ska man hitta en skatt. Nu ser jag vad fan det är. Gå ner i fannet där. Ja. The Hoven Droven van. Perfekt. Ja, det var en otrevlig överraskning. Ja, jävla jobbig överraskning. Inslagen ruta, men alla grejer kvar verkar det som. Fan, vi måste ju fixa den här bussen nu alltså, på en gång. Jag tror att vi får åka bort och ringa till någon. Det ringer Hugo. Ja. Ja, här är vi ute och åker i Minneapolis. Nej, i Toronto. Jag fixar en ny aircondition till bilen också. Drag. Ska vi ta och sammanfatta gårdagen lite snabbt då? Jag filmar inget igår för att vara så sur. Mm. Sammanfatta gårdagen. Lite ont i huvudet. Alvedon. God frukost. Snabbt försök med shopping. Samling. Byta hotell. Äta lite mat. När vi ska åka iväg och ta grejerna till soundcheck så har någon slagit en bakruta på bilen. Och så trodde vi att det hade gått bra, att inget hade blivit stulet. Men så visade det sig att cymbalerna var borta. Och väskan var borta. Ja, det var ju trist. Det var jättetråkigt. Och sen så la vi Toronto för våra fötter. Åtminstone en promilles promille av dem. Och nu blir det... Nu blir det apple fritter. Jag ser på mobilen här att på kameran att klockan är 8:30 på morgonen. Ja, vad fan, frukost. Liten sammanfattning så sitter vi i bilen och har nu åkt ifrån Toronto och via Windsor över till Detroit. Amerikanska sidan. Och där har vi åkt kanske, ja, kan vi säga att vi åkte runt en 50 mil då. Kanske vi åkte mot 60 snart. Och vi ska ju, har väl kört halvvägs då kanske till Minneapolis där vi ska gigga in.
ska försöka sitta i bilen så länge vi bara åker idag. Hinna få en fin dag imorgon. Hoven Droven on tour. Nu är det hel ruta igen. Får du laga? Jag har lagat den. Duktig det. Tjena. Fortfarande i bilen? Fortfarande i bilen, jag har suttit i bilen ganska länge nu. Det är andra dagen nu. Äta, åka, åka, spela, så och så och så. Nej, nej. Åka. Äta också, glöm inte äta. Hey, fantastic to see you, Bjorn. Yeah, you too, man. All right. Let's show people how things are done in Minneapolis. We'll show you the hospitality, the local hospitality from Mellow Glaze. Nice. Two jelly donuts, two chocolate glaze, two chocolate cake, and then six of the standard glaze donut. It's the Hoven Droven is the Hoven Droven way. That's right. It's going to be a nice sound check. Sound check is on its way now. But I'm so sweet and tasty. David, dig in. You guys pick yours. I know. Go on. I go for the classic. Yeah. Unbelievable. Oh. It's the Mellow Glaze experience. You want to split one? That's fine, do all. Let's go. Okay. Cheers. Cheers, man. Cheers. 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 Here, get a picture of this. Cheers. Cheers. Beautiful. Oh, yeah. Like a pillow. Like a fluffy pillow. A fluffy pillow of confectionery delight. Doesn't Homer has a sweet and tasty saying that goes something like that? Sweetness, delights, something heavenly. Mhm. Har gott på sig. Ja, det var mumsigt. Now we get fantastic. Outstanding. Now it can be sound. It was worth the wait. Ja, nu är det så här Pelle, va? Att vi har inte tagit hit dig för att råda åt triakel. Nej, så får du lägga av. Yeah, that's pretty much it. And whatever you feel like, according to the drum kit. Yeah, I would say, you know, one mic on the snare would be fine. No problem. Thank you.
Thank you. You know, we've been driving almost 2,000 kilometers to play here. So you're gonna play some more? Speciellt från Hoven, någonting som ingen annan kan göra. Och någonting speciellt, så därför tänkte vi, det är flera stycken som har gått Birka. Och där fick vi lära oss göra rörelsekompositioner. Så vi har gjort en rörelsekomposition tillägnad dig. Åh! Och är det också... Ja, det är det. Jag ska bli seriös. Ja. Okej. Okay. Kan du säga att den skiljer ditt liv fram till 30? Ska du säga vad den heter innan? Ja, den heter... Ja, du kan säga det. Jag törs det. Thank you.
Tjena! Tjena! Det är dagen efter. Ja. Hur mår ni? Hej. Hej, good morning. Tired. Ja, det är... Det som man förtjänar. Pelle, säg något. Har du remote? Vi ska shoppa nu. Ja, ska shoppa. Ja. Nu jävlar ska du shoppa. Ja, no, jag tänker på med spenderboxen. Nu ska vi färra på Molden och Hanne. Kan jag peka? Turister! Så ser ett shoppingcenter ut. Have you stuffed your stomachs? Have you stuffed your bellies? Var ska vi nu, Kjell? Va? Var ska vi? Ja, här är till Chicago. Vi kommer vara där om midnatt någon gång. Ja, det är jag tror Jens. Va? Vad tror du? Jag tror 2:30. Att vi är i Chicago. Of Chicago. Det är varmt. Det är jävligt varmt faktiskt. Vänta. Ja. Ja.
man ska på så här med hjärta i munnen. Det är bra. Kostan. Gilla kostan. Gott Blumen. Burger. Ja, jag vet inte. Det är så viktigt att bacon är. Vi är ju sjuka, vet du, inte fel på mat. We'll be right back.
Down.
you very much. Thanks, Scott. Friends, this is a great pleasure for us to be here in Simons. I don't know, how, we play the fifth time or something. I think so. More to come. We would like to end this evening with a very nice Polska from where we come from. So we're old Polska, I think it's like 200 years old, maybe more. It's called Åre Polska, and we would like to dedicate it to everyone here at Simons. Take it to your hearts, it belongs to you. Dags efter stängningsdag, skulle jag vilja säga. Går upp till dig? Ja, det gjorde han. Ljust för att vara strax efter stängningsdag. Jag såg det hela tiden så här, ja visst, säger Björn så här. Drog han nu, Sven i morse? Absolut åsikt. Drog han nu? Nej, då var det borta. Ja, vad ljust det. Var det inte bara lampor? Jag vet inte hur mycket taxibilar kommer. Så kom det 100 bilar så här, taxibilar. Ja, precis, ja visst. Det var ju lugnt liksom. Men, ja. Men det är skönt för att den killen får göra det. Jävla trafik alltså, det var klockan 6. Fan vad fan skjut åker. Ja men jag tycker också, kul för han har åkt till den här kvällen så här, inte en jävel åka. Nej just det. Men nu fick han. Vi gör en god taxi gärning, var god dröj. Ja, ja. Nu stänger jag av den här. Ja, det syns imorgon. Swedish pancakes tomorrow. Good night. Jag ska berätta en grej för dig. Men, vad vill du säga? Berätta, stäng en dörr när Björn gick ut och sist. Ja, men jag kan berätta sen. Let's go home. En hopp, grabbarna som kommer. Hej vem? R&B, rock and roll, hip and hop. Please. My home. Oj. Är du trött, Kjell? Nej, för fan. Nej, det här ska bli... Nu ska jag åka bil i många timmar och jag ser verkligen fram emot det. Men en ganska skön och avslappnad kväll igår på restaurangen till Simons Taverna. Simons Taverna. Ja, för fan. Ta mig till Arden. Riktiga. Mr. Bo. Tjenare. Fan, vart är vi någonstans? Ja, vi är på en stor sån här Walmart. Walmart. Ja. Vart är alla? Det är ja. Ja, vart är alla? Ja, de har väl Kjell var klar i alla fall. Jag vet inte hur det är med de andra pojkarna. Elshoppning. Var du ute i bilen nu eller? Ja. Det var ingen där. Ingen där.
Nej, det är bra. Ja, jag tror att Kjell såg det. Han var bra. En Bates motell. Ja, men det är ju trevligt. Ja, det är bra. Så förlorar vi timme natt också. Kuken. Tjena. Tjena. Hur många timmar sömn får vi? Ja, det är till 9 då. Vad blir det då? Inte så många. 6 timmar. 6,5. Det går bara. Hur då? Men det är ju Bates Motel bra. Aha, det är schyssta hotell. Bates Motel. Hej, Bates. Jag har någonting att tillägga. Morgonfettet. Insert wire, but we have a few left. All right. Hello, sir. I just want to open the door and let some air in. Good. Good call. Yes. Aaron, Hagelin, yes. Please sign. I will. On the fat lookout, Pelle Persson. Oh, good. I was worried there for a while. Yeah, no, this will be on. You have stage lights, these lamps, and all the tables have candles on. So great. Välkommen till New Jersey, Pelle. Thank you. Hur är det? Det känns bra. Ja, vad har hänt? Home of Bruce. Visst. Oh, baby, we were born to run. Ja, avklarat gig. Ja. Är vi full styrka? Nej, det är vi inte. Nej.
vissa delar av orkestern skulle ut och göra stan, tänkte de. Så att, just det. Kjell och Jens var kungen av New York ikväll. Ja. Spöregnen och klockan är 2:30. Klubbarna stänger om 30 minuter. Det kommer att bli grymt. Het natt i stan. Hur känns det, Pelle? Känns bra. Ja. Känns bra. Ja, men vi syns imorgon då. Ja. God morgon, Jersey. Här är det skitväder. Det är hemresedag. Och nu ska vi väcka bröderna Sprit. Let's go. Ja. Är det här nu? Jag tror att det är... Två, tre... Jag tror att det är fyra faktiskt. Chansa. Jens, Kjell. Utcheck om en halvtimme. Ja. Vad sa du? Det är utcheckning om en halvtimme. Okej. Vi måste packa. Ja. Så ska det vara. Det är slutet. Bröderna Kents. Jag hänger med. From the darkest corners of Östersund in northern Sweden, Hoven Droven!